Bergsåker Tips-TV. Hjärtligt välkommen till Tips-TV Bergsåker, travspegeln som vi kör varje vecka. Den här veckan har vi V86 på onsdag, delat med Solvalla som vanligt. Men vi lägger kraft och mod på våran V4 som kommer efter våra fyra inledande V86-lopp. Vi har första V86:an och jag pratar med Robert Berg hem på söndag kväll efter trippen uppe på Östersundstravet. Jag var väl den enda som ringde och frågade om Flex, Nordsjö Douglas med flera. De flesta ringde väl och hörde hur det var med Nahar. Men jag frågade lite grann också Amaro Boko, jättefin i jobben, gjorde en turné till Frankrike. Han tyckte inte det var något misslyckat alls. Hästen gjorde fina lopp utan att få några större prispengar med, men han var nere och härdas lite grann och jobbade fint. Han hade kört 19 på bra sätt, hade fått ett par jobb och det här såg väl bra ut. Han kanske inte initialt tar ledningen, men gör väl lite Rainbow. Och det brukar ju inte vara så att de svarar med den. Vi står över Solvallas lopperna och går på V86-2 och går på V86-3. Där har vi ju tre hästar som möttes i senaste starten. Det var Fredrik Ladej, Jim Design och Unrequested. Fredrik Ladej fick ju tyngre lopp av dem, men Ginnesong fick ju det snällaste och samtidigt också Unrequested. Jag trodde de skulle vinna 100 kvar, men fick lite motivationsproblem som jag såg det sista 50 där. Och Ginnesong var ju ganska enkelt med lopp i kroppen. Han tar ju garanterat ledning Ginnesong, sen får vi se vad han gör. Vi får väl hoppas att han har lika fräscha ben som senast, då är han given i segerstriden. Family Tåleryd har vi också bilder på. Det var ju lite seger i första starten för Mats Bucht. Jon Östman körde då i slutet på april. Senast när vi hade V75 upp i Umeå, då var han riktigt bra. Per Lindroth fick ett snällt lopp med honom. Men att attackera Kung Tull hela upploppet ner, och Per var lite småimponerad av elitens kvaliteter. Han tyckte det var bra löpöver på honom. Och startsnabbheten är väl kanske inte lätt att reda ut här, för att han kom i alla fall inte till någon ledning, om inte då han skulle prova för ledningen om Ginderson får dem och får överklart. Sju Rico Follo är ju en hemmahäst som man kanske skulle vilja ha lite bekräftelse på formen. Daniel Weijersten är visserligen på banan tillsammans med Thomas Elander, men Rico Follo har vi bilder från Jägersro som vi låter rulla, och så frågar vi lite grann med Daniel om han har koll på hur formen är och vad han tycker om insatsen. Vad hände senast på Romme? Ja, han gör bra lopp hela tiden, och sist galopperar han då, det får väl ta som ett olycksfall i arbetet, och han är normalt sett travsäker. Näst sist på Jägers så gjorde han ju, som vi pratade om, ett kanonlopp, va? Så att kommer han bara till från det här läget och får en hygglig position, så tycker jag att absolut han är med och gör upp om det, i alla fall bland de tre. Vänder blad igen och passerar Solvallas V86-4 och kommer till Bergsåkers V86-a, ett kallblodslopp 16.40. Och där räckte ju då inte Managrabbens poäng till, som Tobias Eklöf hade hoppats. Han galopperade ju direkt från start nere på Bollnäs i genrepet, och man skulle försöka få lite startpoäng i Montén. Men han värmde bra och såg fin ut. Jag tycker att det är intressant att se Titan Tabak nummer 3. Riktigt bra form för dagen, och relativt stabil och travsäker är han, rätt snabb ut även om man kanske inte kan få ledningen. Men han håller god form, och för min del så gör han alltid bra lopp på Bergsåker. I flera lopp han har gjort på Bergsåker har han fått tufft lopp också. Och nu senast på Åby så gick han fort på open stretch invändigt om Dr. Jaros, som vann båda loppen nere i Vincennes i vintras. Och dessutom fick ledningen ganska tidigt där nere när han tryckte sönder 600 meter kvar, då gick det ledningen. En som jag pratade med Robert Berg om, det var nummer 6 Flex, som vi gör lite bilder från i höstas då i regi Jan-Olof Åber. Han blev tvåa då efter Rino Dox, satt en bit ner och gör ett bra upplopp. Robban berättar, som de flesta vet, att han har ju lite eget humör den här. Ibland när man har sett honom värma så kan han kunna galoppera 3-4 varv i bakvarv, och även i Montén gjorde han så någon gång. Men sammantaget tyckte Robban det fanns större kvaliteter som en travare, en riktig häst, än att han hade dömheter. Han har kört 3 jobb med han, och 31 var det snabbaste. Jag tror att dessutom att han är fräschare än han varit tidigare, och då tror jag att han är given i segerstriden här trots tävlingsfrånvaron. En som överraskade på mig, det var 11 Junikongen i senaste starten. Han mötte ju Månprinsen AM bland annat nere på Romme inom V75, och Jorma Kontio hade förklarat för Jan-Olof Persson att när han väl fick luckan, som han fick någonstans 150,
ta ut honom så tog han faktiskt på Månprinsen, men det gick väl lite för fort samtidigt som han petade till han lite för få han att gå ytterligare. Så Junikongen är ju den här gången ute på specialdistans även om han har dåligt läge, men träningen sköt han väldigt väldigt bra. Det var den utav dem som Jan-Ola har med i loppet, och Farmbaron och Ekkehull, som han tyckte var roligast. Vi pullar upp igen i V86-6, annars kan jag bara säga det att 3 Red Rib var ju makalöst imponerande senast med 2 galopper och vann ändå. Så är det ju Liljendals häst som Ulf Olsson kör. Vi är hemma på Bergsåker igen och ett lopp som i princip tycker jag nära på helt omöjligt att lösa. Men tilläggshästarna har ju bra proposition, men jag börjar med att visa lite bilder på 2 Hanky Panky i en annan. Inte alls så även. Duktig på Dannero i senaste starten och även starten före när den vann. Då svarar hon ledningen hela loppet. Nu senast så fick hon stryk av sista stegen in mot mål från den som hade haft ryggledaren. Tycker att Hanky Panky där har visat lite kvalitet. Jag är inte alls främmande för att hon springer en 15,5 tid. På våran andra sida så har vi hästar som tävlar hemma på Bergsåker allt som oftast. Inga bilder på 10 Miss Elosa, men däremot så berättar Per Lindroth att det blev lite fel när man får i Eskilstuna. Man drog en vargtand som hade växt ner i tandköttet, och när hon blev fri den så blev hon så glad och blev lite laddad, och därför felade hon från start. Sen hon var struken, men tränar bra igen, och även om hon inte kanske ute på specialdistans, det känns för mig som hon är en sprinter, så ska hon med på kupongen. En som hittade till segervinnarcirkeln, det var 14 Vålnes Kjelly som Robban bombade till ledningen med på V64 fredag kväll före V75. Ja, jagan här flera år höll jag på att säga. Hon var ju 2a i ett V75-lopp år sedan till jul. Nu fick hon träningsperiod hos Robert och han har startat på. Tyckte Robban nu att nu börjar det på visa vad han hade känt från början. Han tyckte det var en riktigt bra chans. 15 Anastasia Trott har haft tävlingsuppehåll. Vann ju ett lopp på Romme efter tufft forcering. Sen var hon med i finalen. Fick hon först 700 kvar. Tredje spår hela tiden, följer strålande må man ju säga, hela vägen in mot mål och sluta 4. Var inte riktigt nöjd med henne då, Henrik, och har åtgärdat. Var inte varit ner på banan, men tränade mycket bra i backen hemma. Han var inte alls främmande för att hon var i segerstriden, trots spår 8. Och det är väl inte ingen höjdare att få när man startar med så mycket hästar i loppen. Men han tyckte ändå att hon skulle vara med på kubongen. Vi går till V4 som är lopp 5 på Bergsåker då. Och i det första loppet så kommer 3 Olympia Gold ut igen. Fick stryk av en bra häst helt enkelt senast. Gick ryggigt fort sista 400 och Per tyckte väl dessutom att hästen som vann loppet kom lite långt ut i banan. Fick inte riktigt det svar som hon skulle behövt kanske då hon gått undan på häst, men hon gick ett strålande lopp och nu har hon ju bra läge igen. Jag tror nästan att hon kan ta sig till ledningen ganska snabbt. Nummer 4 Cash Gamble ska också med på kupongen tycker jag. Och också har vi Robert Bergs halvbror till kadetten, 5 Officer CD, som han var riktigt nöjd med för dagen. Fick ett tävlingsuppehåll efter segern på Solvalla. Han vann ett lopp och sen var han ner igen och då fungerade han inte. Och var ner på banan, han också gått ett par rundbanejobb. Tyckte inte att det var någon hets som var med från start, utan han skulle inleda lite lugnt och tyckte att det var en bra vinstchans. Hästen var väl förberedd och kände stark. Nummer 7 Global Revolver var ju med i det lopp som Olympia Gold var med i, och Daniel Weiston är väl mannen att reda ut hur insatsen var senast och vad det är för form för dagen och om han ska sträckas på V4. Ja, det är en häst med bra grundkapacitet och som vi har trott mycket på från stallet, men har lite svårt att sköta sig och möter dessutom ett par fina här, va? Så att det är om man sträckar ett par stycken han kan tas med då på grundkapaciteten i så fall. 4 hästar så långt och 9 Apollonia får också plats på min kupong. Värmde bra, fredag kväll upp i Umeå, dubbeltravstagen. På Bergsåker har vi bilder från 3 starter sedan, då satt hon fast. Valde att gå ner, varv är kvar och sparade krafter i mål. Då gjorde ett kanonlopp efter galopp gången efteråt och nu tyvärr då galopp för Marcus Savin på hemmaplan under stortravshelgen för dem. Inte helt fel läge åt henne nu, och på det hon har visat, om dessutom kadett CD eller officer CD har lite ringrost, så tycker jag definitivt om man jämför henne med Olympia Gold och Cash Gamble och Global Revolver som värd en markering. Vi kommer till V4s andra avdelning och här kan man väl verkligen
tro att vi har en bra vinnare, i alla fall en spik. Det är i form av nummer 12, Melby Vartas, som var bilder på senast. Strax över 12 sista tusen, och Robert Berg bombade till ledningen tidigt med honom då. Samma balans, samma sörk och samma kusk. Jag tycker det kändes som när han vann, som vi har bilder på, att han var inte alls okörd, utan hade, eller, han var helt okörd, hade tussar kvar. Det känns som att Marcus Pilström och de har hittat rätt med balansen. Tre lopp i kroppen också ganska tätt på, har ju fört honom framåt. Några där fram och som kanske kan vara med i segerstriden om det stämmer för dem. Men jag tycker väl att det är Horton och Once in a While som jag plockar med på min reservruta. Ja, om det har varit någorlunda lättlöst i de första två avdelningarna, så kommer ju verkligen in i ett lopp där man skulle haft mycket inside information. Men jag tar med nummer 3, Santia, som var med på Umeås dubbeltravshelg på fredag kväll där. Satt illa till 400 meter kvar och försökte ta sig fram på innerspår. Såg lite seg ut, men det strulade mycket sista 100, och det kanske var att både häst och kusk i alla fall blev lite less. Ändå så har hon väl gjort hyggliga lopp i starterna före. 5 Ina Sens var med på Bollnäs i senaste starten. Var ju riktigt bra på Bergsåken och var trea. Fick styrka hyggliga hästar då och gör ett godkänt upplopp sista 200. Hon har ju startat på ett relativt bra tag nu och har väl ändå, tycker jag, på något vis varit lite för osäker för att tro på henne helt. Hon gav sig lite grann på Bollnäs i senaste starten, men som ni såg bilder på så kan hon sköta sig om hon trampar iväg, och varför ska hon inte kunna vara med i segerstriden i ett sånt här lopp? Annars så är det väl kanske ingenting att hålla på med, som jag ser det, för det här är ett ganska tunt lopp. Sen tar jag med nummer 9, New Island Broland, som gick fort på Solvalla, felade direkt från start, sen gick hon fort invändigt, satt fast med sparade krafter. Och så tar jag med Star och Grenada nummer 12, som Per Lindroth tyckte träna bra. Jag tyckte det var en liten, liten enkel, simpel typ som i det lopp som Global Honor gick och vann på 15-7. Nu hade hon kommit från Estland, hade inte gått något banjobb, men en gång, ingen gång. Jag ger en chans till, men det var ingen höjda prestation. Jag tror hon sprang 16,5 sista tusen. Och, jag var lite besviken. Jag tror säkert hon är bättre den här gången. V44, 7 Quickers Kaxe, är en av Jan-Olof Perssons segermaskiner för dagen. Han var riktigt bra senast i Umeå, gör gedigna lopp. Jan-Olof var ändå inne på att det här var lite ett mandomsprov för honom. Vunnit de flesta lopp på sprint, och det tyckte han att han var en mycket duktig sprinter för dagen. Han vunnit följväg, men 2-6 kan ju vara lite besvärligt att stå hela vägen. Dessutom så är han ju ensam på springspår, kan komma för bra till, och då kanske han måste prova för ledningen. Jag tar med nummer 8, Nordsjö Douglas, som var bilder på från Bergsåker i senaste starten. Han fick ju ledningen ganska enkelt att överta, och han stod med 20 meters tillägg på kort. Och även om han gick undan på bra sätt, så tycker jag på något sätt inte att det var det där rätta tryck i honom. Han var lite seg, och det håller Robban med om. Han är inte full form på hästen, men kör han ett sånt där snällt lopp med honom, då ska han ju naturligtvis vara med i segerstriden, tyckte han, även om han hade lite betänkligheter på distansen också, första gången i alla fall. 11 Modbrun är väl min lilla fidus i det här loppet. Han gör bra lopp varje gång, och på Hagmyren i mitten på mars där gjorde han, eller sista veckan i mars gjorde han ett kanonlopp. Han stod då med tillägg och körde framåt. Ängtassen vann ju, och det är väl ingen höjda lite häst, men han stod 20 före, eller 40 före till och med, tror jag, och då fick en här gå i Ingemansland bakom, och han gick fort hela vägen, och ja, absolut en känsla av distansen stod han. Torbjörn Linda Fax var med på kortlopp på Bergsåker, senast galoppera, gjorde ett bra lopp sedan, och så tar jag med nummer 13 Kvarting, som har en etta i raden som inte finns i programmet. Visserligen byggde trav upp i Ammer, som ligger på vägen upp i västerut ifrån Sundsvall. Man åker till Östersund, en liten travbana någonstans vid Bispgården, en 800 meters bana. Det var linjestart och hästen gick 27,5, men med lite reservation för tidtagningen i och med att det var linjestart och manuell tidtagning. Men hästen var bra, såg fin ut. Lasse Ångström kör själv, det var dottern som körde där. Får vi se om han lyckas. Hästen är i alla fall stark och tål distansen. 4 starter i fjol bara, men säkert någon skada som stoppar upp på honom. Det får väl tillsammans med Modbrun och Kvarting kan vara två att tro att det kan bli någon utdelning. Annars är det väl Bergan som ska härja på, tror jag personligen i alla fall. Mycket hästanmält i Solvalla till helgen, men vi nöjer oss med det här. Men
Vi har stora förväntningar på nästa tävlingsdag då vi har en speciell tävling och några av de aktiva tänker också kanske vara med i den tävlingen. Nästa tävlingsdag den 29 på Bergsåker är hattparaden. Då hoppas vi få se mycket damer och herrar med snygga hattar och jag ska försöka hitta på något bättre än den här som jag går runt och bär på dagarna. Ja, intressant att se vad Daniel Wäjersten dyker upp i för kreation. Det beror ju på om han har tid och att, om inte han kör så många lopp. Men det är fina pengar, även om jag tror att det blir den kvinnliga klassen som oftast brukar väcka uppmärksamhet och många som har roliga hattar. Hattparad nästa gång på Bergsåker alltså. Det är om en dryg vecka och jag hoppas att ni får en trevlig helg ner på Solvalla, ni som åker dit, och stora framgångar för våra hemmatränare och hemmahästägare. Tack för uppmärksamheten den veckan. Vi syns nästa vecka. Tips TV. Alltid det senaste från Bergsåker.